Managing a business is demanding, and if you're a business owner, you already know it. Luckily, Microsoft Business Central has been making management easier for thousands of companies for the past years. We in Cosmo Consult have been working with customers on many implementation projects in Business Central, and after years of gathering data and experience, we are proud to present our innovative and unique application, Cosmo Digital Consultant. What is Cosmo Digital Consultant? Our application supports companies in realizing demanding ERP projects with limited resources and focuses primarily on efficient knowledge transfer. Instead of investing in implementation services, use our BC2Go configuration packages that will guide you step by step through the setup of Business Central or other applications that you want to add to your environment. Videos, checklists, and training documents will help you understand the necessary steps you need to start configuring your environment immediately without having to leave Business Central. Being connected effortlessly to Business Central, you'll never lose your progress and always continue from where you stopped. An additional feature includes that all training media is linked directly to Business Central and displayed in the work area you're currently working in. What are the benefits of Cosmo Digital Consultant? Don't wait to begin. Start immediately. Reduced initial project cost. Benefit from our expertise, built up from over 1,000 projects and our best practice approaches. Grow your business at your own pace. Don't waste any time. Get your free trial of Cosmo Digital Consultant in Microsoft App Stores. Become part of the future and optimize your business right away. Hallå allihop och hjärtligt välkommen till den här lanseringen av vår digitala konsult. Per Berg heter jag och är produktansvarig här hos Cosmo Consult och det är jättekul att få presentera en helt ny tjänst. Och vad är den digitala konsulten för någonting då? Jo, det är en lösning som vi tog fram i samband med vår Innovation Challenger. Vi på Cosmo Consult uppmuntrar våra team att varje år ta fram idéer till nya lösningar som vi presenterar på vår årliga konferens Cosmocon. Och 2019 så var den digitala konsulten en av de mest likade och röstade lösningarna. Och sen dess har vi jobbat och lagt ner ett par tusen timmar med att ta fram den digitala konsulten. Och jag tänkte förklara lite grann mer idag vad den digitala konsulten är och hur den kan hjälpa er då. Jag brukar jämföra det här lite grann med en snickare. En snickare är ju otroligt duktig på att använda hammare och spik. Men om man ska effektivisera en snickares vardag så ger man nya verktyg. Och i det här fallet så ger man en spikpistol. Men det är inte så självklart att han kan använda den här spikpistolen direkt utan den ska ju kopplas in, det ska vara kompressorer, det ska vara rätt tryck, det ska vara rätt typ av spik och man behöver massor med kunskap runt hur den här spikpistolen används. Och det är lite grann det som den här digitala konsulten är till för, det är att hjälpa till att med kunskapsöverföring och hjälpa er att bli bättre användare av Business Central. Det är lite grann som att köra bil, man måste liksom ha en körskoleutbildning och en kunskap hur bilen fungerar för att bli en bra förare. Och tittar vi idag på affärssystemsmarknaden så Business Central är ju bland mellanstora företag det affärssystem som växer allra mest. Och vi vill ju naturligtvis hjälpa så många som möjligt att använda affärssystemet på bästa sätt. Och även Microsoft jobbar ju med att förenkla och göra det snabbare att komma igång och använda funktionen i Business Central. Ni kanske har sett att de håller på med en ny tjänst som heter onboarding och det är ju för att komma igång med inställningar. Och vi integrerar ju naturligtvis då den digitala konsulten i de här nya tjänsterna som Microsoft också kommer med. Men vi tar och kikar lite grann då, vad är den digitala konsulten? Ja, det är ju då en app som ligger i Microsoft App Stores, det vill säga en tilläggsfunktionalitet till Business Central som man kan enkelt klicka på och installera. Det blir en naturlig del av Business Central. Och i den här appen har vi då paketerat massor med kunskaper och funktioner som hjälper till att både lära ut men också ställa in och sätta upp affärssystemet på bästa sätt, det vill säga våran best practice. Och de här vägledningarna hjälper dig i din vardag. Du kan få lite sådana pop-upper i affärssystemet som säger att här finns det information
hur du lägger upp en kund till exempel i det här fallet. Och man har också möjlighet att lägga till egen dokumentation som beskriver hur ni på ert företag jobbar med till exempel kundinformationen. Sen har vi också en del i det här där vi har en projektdel där man har ett strukturerat sätt på hur man ska komma igång med en ny funktion. Vilka utbildningar ska man göra, vilka konfigureringar ska man göra, vilka inställningar behövs och så vidare. Och naturligtvis är det en fördel, det här är en helt digital tjänst så den är ju tillgänglig dygnet runt, årets alla dagar. Vi bryter ner och kikar lite mer i detalj vad vi har i den digitala konsulten då. Så har vi den första biten som rör utbildning. Som ni kanske känner till så har ju Microsoft en utbildningsportal som heter Microsoft Learn med utbildningsvideor och instruktioner hur man använder Business Central. Den har vi helt integrerat nu inne i Business Central. Så när du står på en order och vill lära dig hur man registrerar en order så kan du enkelt komma åt den här informationen om du till exempel är nyanställd eller inte har kunskap hur det här fungerar då. Vi tar också fram en e-learning-portal som heter Cosmo College där vi kommer lägga upp framför allt information runt våra tilläggslösningar, hur de fungerar. Men vill man gå lite djupare och få lite djupare kunskap så har vi en partner som heter Learn for Dynamics 365 som har en riktig e-utbildningsplattform där man kan få ännu mer kunskap runt Business Central då. Och sen har vi olika partners med olika tilläggslösningar till Business Central som också har sina utbildningsplattformar som vi kan länka till. Så allt det här blir en naturlig del inne i den digitala konsulten. Så till exempel att du har en nyanställd ekonomipersonal som ska lära sig använda Business Central så kan man ha ett färdigt projekt. De här utbildningarna behöver du gå för att lära dig använda ekonomifunktionerna då i Business Central. Den andra delen är ju att ibland så funderar man ju på hur en viss funktion fungerar eller vad gör just det här fältet eller den här funktionen. Och all dokumentation runt både Business Central och alla appar måste ju finnas dokumenterat och det ligger då online. Så Microsofts online-dokumentation ligger ju på docs, microsoft.com och vi har liknande på cosmoconsult.com då. Och andra partner har motsvarande online-dokumentation. Men för att man ska slippa sitta, vad betyder det här fältet, leta reda på vilken lösning det här är till, vilken online-dokumentation ska jag gå till, så har vi integrerat det här i den digitala konsulten så att du direkt kan klicka på och hamna på rätt dokumentation ifrån den sida du befinner dig på inne i Business Central. Så på det sättet så kan man enkelt komma åt den här online-dokumentationen istället för att sitta och leta manuellt då. Sen har vi då också lagt upp en lösningskatalog med olika tjänster eller projekt kan vi säga. Det kan vara att är man nystartat bolag och ska sätta upp ett nytt ekonomisystem så har vi något som heter BC2Go Finance. Där har vi ett guidat projekt där man går igenom hur man ställer in och kommer igång med ett helt nytt bolag. Vi har också en del förkonfigureringar så man får en grundbas att utgå ifrån. Och sen är det ju kanske en eller flera personer som ska göra olika inställningar och lära sig använda systemet då. Vi har ett motsvarande paket för trade för de som håller på med handel. Så där får man lära sig hur man skapar försäljningsordrar, inköpsordrar och så vidare. Och vi kommer med flera sådana moduler framöver. Men här kommer det också finnas hur man ställer in olika tilläggsappar, olika moduler inne i affärssystemet då. Och vi har också möjlighet att lägga till våra partners lösningar i de här projekten. Så i praktiken fungerar det så här att vi har då vi kallar det för butik och där har vi en svensk butik med de lösningar som finns för Sverige. Man öppnar den här butiken och laddar ner ett projekt. Säg det här att vi ska sätta upp ett nytt bolag, ekonomi då. Till det här projektet så finns det ett antal arbetspaket. Ett kan till exempel vara då hur jobbar man med kontoplanen och en uppgift i hur man jobbar med kontoplanen är då en utbildning där det finns en video där man kan gå in och titta på. Det kan finnas dokumentation att läsa. Det kan finnas instruktioner hur du manuellt sätter upp ett konto.
Alla de här uppgifterna är då länkade till olika slags tillgångar som då kan vara de här dokumentationerna, videorna, konfigurationspaket och så vidare då. Det här kommer då med färdigknutna roller. Så vi har ju fördefinierat då vad en ekonomichef, en ekonomianvändare och andra roller i företaget. Så att när ni börjar med att sätta upp den digitala konsulten så kopplar ni era användarnamn till en specifik roll och då kommer ni automatiskt få tilldelat de uppgifter som ingår i det här projektet. Så tittar man lite grann i detalj så har vi då de här olika tillgångarna. Det kan vara en app som ska installeras. Det kan vara en förkonfigurering som ska läsas in där man får en grunduppsättning. Det kan vara de här videorna, guiderna och länkar till mer information som ligger i det här projektet. Och sen som sagt så kopplar vi det till de här uppgifterna så att det inte bara ta ett projekt, installera en förkonfigurering så det är klart. För det handlar som sagt bara om att ni ska ju lära er att använda det här. Ni ska kanske säga att vi har 2 dimensioner som standard i redovisningen men ni har behov av att sätta upp en 3:e dimension. Ja, men då finns instruktioner på hur man sätter upp den här 3:e dimensionen. Och det här kallar vi då för en digital tjänst och tanken är ju då att ni helt själva ska kunna använda den här. Och fördelen med den här digitala tjänsten är att ni ganska snabbt kan komma igång med det här. Ni behöver inte vänta på att vi har en ledig konsultresurs som kan hjälpa er. Ni kan i stort sett starta samma minut ni har laddat ner projektet. Och ni gör det här i er egen takt när ni har tid. Naturligtvis bör ni ju sätta en tidsplan. Ni får alla de här tips och tricksen inne i Business Central. Och vi har ju paketerat våran kunskap enligt best practice och vi kommer ju hela tiden kontinuerligt utvärdera och förbättra de här paketen också. Men det här blir ju ganska kostnadseffektivt och som sagt var flexibelt. Och ja, ni använder det ju som sagt när ni själv kan. Man behöver inte samlas i utbildningar vid viss tidpunkt eller så vidare. Utan när man har möjlighet så kan man sätta sig ner och kika på de här och göra de här stegen då. Nu är det inte alltid så att den digitala tjänsten kanske fullt ut täcker era behov. Säg att ni skulle behöva diskutera ekonomimodellen, hur ni vill följa upp och ha ett bollplank, ni vill prata med en konsult. Så kan vi ändå ta grundpaketet hur vi sätter upp ekonomi. Men vi kan lägga till en konsulttjänst där vi stöttar er med att tänka hur bör ni sätta upp er ekonomimodell i företaget. Och då kallar vi det för paketerad tjänst och då har vi naturligtvis fördefinierat uppdraget för konsulten och vi kan kanske lämna ett fast pris på det här uppdraget då. Så att det kommer ju alltid finnas en möjlighet att få ett bollplank som ni kan stötta er emot och få hjälp i er uppsättning då. Så att du har alla de här fördelarna vi har med den digitala tjänsten. Vi har möjlighet då som sagt var att leverera konsulttjänster med ett givet uppdrag till ett fast pris. Och vi behöver inte som konsulter fokusera på grundutbildningar och förklara hur enstaka fält fungerar. Det ligger i den digitala konsulten utan vi kan mera vara rådgivare och ett bollplank och diskutera hur bör ni använda systemet på bästa sätt utifrån era förutsättningar och så vidare. Och då ligger ju våran erfarenhet där. Kunskap är alltid lätt att överföra men erfarenhet kan man ju aldrig paketera i en sån här tjänst då. Och vi bygger på ett standardiserat sätt och det gör ju att naturligtvis vi får snabbare implementationer av Business Central då. Vi har också en del som handlar om support och hjälp. Och som jag nämnt så får ni de här tipsen inne i Business Central. Här kan du hitta mer information. Vi har också en bot som heter Cosma. Det är en AI-tjänst så att man kan ställa frågor i klartext, skriva dem och hon letar då i all tillgänglig dokumentation och säger att här bort bör du kunna hitta information om just den här funktionen som du är intresserad av. Vi har också integrerat vanliga sökmotorer som Google eller den sökmotor som ni föredrar så att man kan snabbt söka på allting som rör till exempel Business Central och de sökord ni har så att man snabbt kan hitta det. Vi kan så lägga upp länkar till partnerportaler och har man ett supportavtal med oss så kan man ju naturligtvis komma åt våra portärenden. Och jag vill också passa på att Microsoft och Cosmo, vi har ju 2 sajter, Cosmo Improve och Microsoft IGs, där vi gärna tar feedback
både på den digitala konsulten men även på andra applikationer. Och där kan ni också gå in och titta vad andra kunder tycker att man ska lägga till för ny funktionalitet i olika appar eller i Business Central då. Så att vi vill gärna ha den feedbacken där. Sista biten vi har, det nämnde initialt att Microsoft har börjat med något de kallar för onboarding eller komma igång. Och det är ju sån här wizard inne i Business Central där man har en guidad steg. Och vi integrerar ju våra projekt mot de här för att hjälpa er att så snabbt som möjligt komma igång med ny funktionalitet inne i Business Central. Appen är gratis att ladda ner ifrån AppSource och för alla kunder som har licensen hos oss är den gratis att använda också. Och den är installerad som en standardapp och för kunder som inte är kund till oss till Cosmos så kan man naturligtvis också använda den här tjänsten men då kostar den då 50 kronor per användare och månad. Och då kan vi använda alla fördefinierade projekt och ladda ner dem och nyttja dem. Learn för Dynamics 365 som en extern partner med e-utbildning. De har ett separat pris på det men i övrigt så är det ju våra projekt som man laddar ner och köper då separat utan det här är själva digitala konsulten. Vill man skapa eget innehåll och lägga upp egna instruktioner och skapa egna projekt då kan man skaffa premiumversionen av den digitala konsulten. Och då kostar den 100 kronor per användare och månad eller 50% rabatt om man är kund hos Cosmo Consult. Så på det sättet så får man ju en plattform där du själv enkelt kan dokumentera rutiner. Så när det kommer nyanställda så kan man snabbt hitta best practice hur ni jobbar i Business Central då. Och vi klarar det lite ytterligare då så att den digitala konsulten Base det är som sagt var själva spelaren där man kan få tillgång till allt content som finns tillgängligt. Har man premium så kan du skapa eget content, egna länkar, egna dokumentation. Ni kan till och med spela in videos eller skärmavspelningar och förklara hur det fungerar och lägga upp i den digitala konsulten för era medarbetare då. Som sagt var, vill man då använda något av de här paketen som vi kallar för BC2Go så finns det då fördefinierade projekt som man kan köpa och det betalar man ju en engångsavgift för. Förutom då den här utbildningen som är då en årlig kostnad på för att få kunskaper då. Och som sagt var det här är ju några av de lösningar som nu finns initialt. Vi utökar ju naturligtvis det här så att det som ligger framöver är att vi också kommer igång med en setup för tillverkande företag som vill ha produktion. Även för att sätta upp projektmodulen och ni som vill komma igång och använda grafisk representation av er data i Power BI så kommer vi med paket runt det också för att hjälpa igång med de här modulerna. Och det är standard Business Central-funktionalitet då som alla kan använda. Sen har vi våra egna appar med tilläggsfunktioner. Vi har som sagt var idag drygt ett 30-tal appar tillgängliga. Och här är de första apparna som vi jobbar med just nu då som kommer att finnas tillgängliga i den digitala konsulten för att själv kunna komma igång med de här med självhjälp och instruktioner då i den digitala konsulten. Så det jag tänkte göra nu är att jag bara tänkte lite snabbt visa AppSource. Här under AppSource så har vi olika typer av appar. Och här kan man ju då filtrera då alla produkter. Så i det här fallet så väljer jag då Business Central. Och då ser vi att i dagsläget så finns det 1849 appar till Business Central. Vill man då veta vilka som finns till Cosmo Consult så kan vi filtrera fram dem och se att vi har 33 appar där just nu. Och här nere finns ju då den digitala konsulten. Och det ska jag nämna här också att AppSource kan ju ladda ner apparna till om ni ligger och kör i Microsofts moln, så kallad SaaS-tjänst. Men har ni Business Central 16 eller nyare så kan vi installera den digitala konsulten hos er också. Men versionskrav är att man har Business Central 16 eller nyare för att installera den här. Men vi kan också installera det här i en on-prem-miljö, men då gör vi det manuellt, inte via AppSource. Men här har ni all information och länkar till att hämta den här, som sagt var helt kostnadsfritt. Installera den. Vill ni testa det så kan ni naturligtvis installera en testmiljö först. Annars så kan ni installera den i en skarpa miljö också.
Och där kan man aktivera och inaktivera den här. Så det var det sista jag hade att säga. Jag tackar så hemskt mycket för att ni var här.